For me, being on a journey is not about traveling from point A to B. But it's that curious feeling you get when you're going somewhere and you don't really know what you're about to experience. In this episode, you will get to follow me and my squad on three different journeys through Sweden, chasing down adventures from the far south to the very north. Tjena! Nu är det dags. Skäckefjällen 2021. Vi har samlat upp ett bra crew och vi ska ta faktiskt elcyklarna ut till de jämtländska fjällen i år. In this episode we are exploring my home area on a ski touring mission with electric bikes. Hur känns första test 100 meter nu? Ja, det sög lite i magen. De ser coola ut då. Hoppas de är lika... Ja, de också. Men framförallt cyklarna. Starting from a house in Åre, going to this little pearl of Jämtland, Skäckefjällen. With me on this adventure is an epic crew of friends. Sibylla, Emil, Elina and Jonathan. Däckbyte, batteribyte. Mm. Ja, vem vill gå där då? Ja, det kommer en cyklist och vi ska visa vem som är snabbast helt enkelt. Ja. Hallå, ja? Vi får däckbyte på oss! Det här blir framför färdigen. Mötte någon Robin Vanden vad han hette. Tydligen duktig på det här med cykel. Hade inte en chans. Vem hade ingen chans? Robin. Åh, men jag kan ju snika ut och hoppa i ett magplask. Snyggt! Filmträning! Nu ska vi gå in. Vi ska ladda de här rackarna. Och vi ska sova och sen så ska vi mot fjällen. Ja, vi har 1,5 mil kvar. 10:e pitstoppet. Pudermaskiner, det är inte! Nu har vi cyklat i 2 dagar. Vi har kommit fram till Kolåsen. Nu har vi 3 dagar på oss att utforska Skäckefjällen. Vi ber till solgudarna och hoppas på det bästa. Imorgon står vi på skidor. Jag ser inte riktigt vart det är, men det är bara ner här. Det är rätt brant, men jag tror det blir bra. We were kids and jumped around. Bump the smokes, don't think twice. Skipping class and hanging out. Yo, vi är i Skäckefjällena. Vi har tagit oss med elbiken till Kolåsen. Sen fick vi en liten skoterskjuts ut hit. Och vi har gjort vårt första åk på den här badbojen. Skiftande underlag just nu. Vi hoppas på att skåra lite paus senare. Solen kommer och går. Det är fjällväder. Jag tror att det är lite som att föda barn som att gå upp här. Att det är så här, man ska liksom inte tänka på att det bara kommer bli värre och värre. Utan ta verkarna när de kommer. Förstår du vad jag menar, Erik? Ja, jag lät. Tänker du också så? Ja, jag kunde inte sagt det bättre själv. Andningen är viktig. Att man näsandas hela vägen upp. Så
Så det är någon har slagit där skithårt på axeln när man litar. Kommer du ihåg det? Och så är det svårt att lyfta för att man har ont i nerverna. Exakt det är det. Ja då. Åh gud vad gott det var med kaffe då. Nu var fan det godaste. Det har gått 12,76 kilometer idag. Okej! Okay. Jag är nöjd. Hur tar vi oss nu? Jag hoppar på Västland. Johan, Micke. Är vi redo? Ja, som kör. Nothing bites hard in the cold. Now my best suit on your soul. Try me. Hon driver det här vid starten. Det här är Vasaloppet eller? Måndagsmorgon kan man ha, eller? Eller hur? Bara ta in den här tystnaden innan man kommer på fjället och det dånar i öronen på. Ska det blåsa idag? Dum fråga. Sun just made it out! Jag älskar det här landet. Det här vädret får jag verkligen känna liksom. Sätt dig upp nu! Sätt dig upp nu! Nej, nu drar vi! Som att all cykeltur var värt det. Yes, vi är klara. Två dagars cykling, tre dagars shred i Skäcker, gött crew, mycket roligheter har hänt. Jag är jävligt nöjd, men nu ska jag blåsa hem till Åre. Hej då! Ja. Det är inte sista gången jag är här. Ska jag göra det eller? Nej.